hjertelig velkommen backlash.fo. Video I dag gjort I samstarv vi aloevera.fo. Hette det 3 produkter som ferdig at ommelde I dag. Om vi møter så ferdig ikke hette make-up-lutje, som til slett så gjør vi da hver produkt I bruker. Og det alt fra Dr. Mellomat som et utrolig godt og vinnerlig merke. Minst vil hitje vi til enda av videoen, til da kunne vi vinne hese 3 produktene som særlig ganske alle til tannregninger og til de som har irritasjon I hodene, som til dømes. Jeg en som ikke tannregninger langer, men har en irritasjon særlig til tardårlig. Og I dag så får jeg vise til nøkker av produktene som de selger. Det heter også produkter som jeg har brukt før og som damer så vel. Arfaware minst til at smekka til like-knappen om du vil søke flere videoer som hese, og minst til at fylge på smekka til fylge-knappen eller abonnere-knappen om du er på YouTube eller Facebook. Fylg aloevera.fo hever en Facebook-sida som du kan følge. Aloevera.fo hever en hjemmeside som dove.aloevera.fo og stendet det om vørene I chatten. Her stender om de aloevera.fo selger usjelska vører som framurskærende til hudverjo og hudrøk. Vøren grunnet av med aloe vera, gel, mineraler, salt og rono ur deihavnen. Aloe vera barbadensis-plantan og I nytt vekster I Jordandalen og får vann og mineraler ur kjeldene som renner I deihavet. Vøren inneholder hverken kemisk evne eller kemisk lydevne. Flere av vøren uten parabener. Hvis Elin Dr. David Mellomat som framlegger vørene begynner sitt virksomhet I 1994. Han virker og farmasauter og har skrivet 11 bøker og 100 grønner om hodrøkt og kosmetikk. Aloevera.fo har særlig kring landet, og I øyne bioavdeling og gåra. Det første produktet hennan som øyder Dead Sea Riches Black Mud Facial Bar. Det simpelthen bare til at vaske anleddet vi, og han vet noen stender anledds rensebar og inneholder rono, deihavsmineraler og aloe vera. Tjukt rensende og hjelper med øvrene I hud. Og det stender også at det kan brukes fra normaler til fuktet hud, og nører, renser, pleier og fukter hudene. Så det oppløser hudarmer og hever en jævlig avvurskan av fuktet hud. Og den koster 100 og 90 og den helder faktisk rettelig lunge. Størst til kjekken ser det helt om rettelig lunge. Jeg må bestemt at det var middelen 4 måneder holdt der. Så ser det ut. Det som man så gjør fukter hudene. Der har vi en lappe. Så det er vatten I hånden. Sammen med sin sapa. Det er så helt. Vaske bare til hudene. Og så det bare skåle av etter. Og det som jeg vil anbefale simpelthen bare køre høyde tette varsnen, og så køre vatten opp I anleddet. Sin lettere enn å bruke lappa. Huden føles alle røyn og lekker og mjuk. Så har vi teenager-stick, og først før jeg prøver å gjøre det her mamma, har vi en bindklubbe til et aloe vera party, og det så fortalte henne om det sier. En den torskøl som du så vil anbefale deg om ikke å bruke alt og negg, men bare snick som man prøver. Så hvis jeg ikke det her, så ser jeg at jeg finner ut utbrott her. Det så jeg bruker ser. Det som jeg bruker til alle hudene dette her. Og det kalles gel forster til lukte apoteker, og når vi gjør smaken, sier det. Det også en godt med insektbite, gel til alle hudtyper, og særlig godt har man en bretse, selene, eller bretse av ørene. Og hvis man har fått det eller aknehud, så det utrolig godt å bruke som det og nattkrem. Og også til ryggen, til den som faktisk får pirrer eller utbrott av ryggen. Men det så det som jeg får køre på hudene. Det faktisk nok skal ha under make-up, som han veldig hundene sin mer. Det faktisk mega lekkert. Jeg kan liksom langt nyere av halsen til at jeg får ikke make-up. Ok, jeg bruker ikke snakk av snakk, og jeg har vært mega lenge. I minst da jeg først begynte å bruke make-up, så kjøpte jeg bare det som var blylet, det som så pent ut, men jeg har lært I langtene at det ikke alle produkter som tåle, og det ikke alt som tåle I hodene. Så det som jeg særlig har valgt å investere I et godt foundation. Et foundation som så godt for hodene. Og her det foundation som jeg bruker, og det faktisk også fra Dr. Mellomat. Det har nemlig make-up.
produkter ösne så omframt har vi en god hudräkt och kunna bruka det som väljer för hudna under makeup till det som är ganska särskilt tandnäringar. Det är så att nekva smyckar det och det är så fantastiskt väl. Men jag har lyst till värst att huden betalar prisen. Och det gör vi är att jag inte en gång ofta primer under till det är inte nej och att det produkten som är i som är så god och är så varierande i själva sig. Den reason är så ständigt att det är en all-in-one toner moisturizer eller en toner kategorisk för moisturizer. Det är blandning av hudrökt vid minerallitevne som utgör hudtonen. Highlighter eller lyser sin upp och går mer i snäll dekorativer orensko i huden och det är väldigt med solen. Det är faktiskt SPF 3 så det är faktiskt extremt gott. Det här är fantastiskt. Det är som en massa topa och jag är bara så tacksam för detta produkter och jag vill anfalla alla dessa produkter. Så särskilt hesberg, Tay, Miriam and Day, det är en foundation och så brukar jag deodorant. Så hesberg finns det. Jag säljer inte produkterna, jag bara brukar det. Jag är en glad brukare av dessa produkterna. Vi avtalar via samstarv vid Tases att de kunna kanske köpa sig, det sitter ihop. Men de kan också vinna dessa produkterna. Så de kan vinna dig och i en giveaway. Hur vill du vinna fantastiska produkter? Och sen vill jag spela upp till ett produkt av Gingen. Så kan du ta ett lot och ge som giveaway någon och vinna produkterna på en gang. Så det är fantastiskt. Och vi till slut vet giveawayen. Det för henne när jag hon och ser till på. Okej, är du klar? Det för att jag ser till på är alla makeup som te hava så till. Och idag och i morgon kunde du köpa våra makeup för en extremt god pris. De hava alla produkter till hudna. BB cream, palett vid mega läckern brown tone, paletter vid egna stuckon och sen till festlig lider till typen som tåra att göra sin eka. Lektionerna heter en med sort orange brow fix. Correct med den här. Och isne lägga under så att öppna som har fyllt här. Concealer och han har också spushker. Det som är stift, det är också intressant. Det är faktiskt cheffer. Men det är faktiskt det som är genialt. Sen har det eyeliner. Det har vi de blåa, gråa, bruna, egna burr pencil. Och sen har det en läppstifter, mega nöjligare. Och sen har det en läppstifter och här är det så nöjligare. Så till checka det ut av Torra Hemsida Facebook. För jag till på TPOS av det är bara ju idag och i morgon. Så bara som man ikke først i videon så får jeg lykke makeup fra tøymon og hvis det koster seg ut, det er mega spennende. Jag hade en mega flott så lagt sin där färska färgblad om mamma och så sin brunten katten och så lycka sin blån under ögonen och det man fortalt är att man lägger också lite blått eller grönt under ögonen så speglar det åter i ögonen så att hon ögonen för att vara bättre så att kunna se mer om det är och jag brukade läsa nummer 14 till Taiwan så ser ut och jag brukade hesa lite glossarna nummer 9 till det. Visst vi att Taiwan brukar läsa så smeta folk att man ser mer classy, mer style mer professional ut. Jag följer att makeup är otroligt lätt att generera mycket. Det följer som det luktar så bra allt. Särskilt läppstiften. Jag har det är otroligt flott och läcker produkter. Så minns till att lottaka och giveaway någon upplådande till detta video och till att vinna hela 3 tingene som har varit 500-600 kronor. Fantastiskt. Mega läckert och det är det som jag har brukt och är makeup ja. Så läsa vi messagena under videon och så till att lottaka och hela som reglerna för det som framvis enkla simpelt dama, doila och fincha. Allovera.f och verklighets.f så går vi och i kappen vinna det och jag lägger en link i kommentar här till konsultja det går till på som det kommer vi. Tack för att du tog det via verklighets.f så vill vi torsdag frutja det tack för video och ändan att mamma frutja det för det handlar på skolan så check ut ändan av mamma någon kan frutja det och minst till det där kunde vi vinna några läckra awesome go word. Så jag säger bara tack för det vi ses just efter nästa vecka. Bye.